strålande. Du, kom gärna hit och sätt dig hos oss. Ja, jättebra. Och under... vi ska fästa en mikrofon där. Och, ja, men där du. Ja. Ja, vad härligt. Varsågod, vi ska sätta en mikrofon på dig under mellanperioden, så startar vi en utlottning. Jag fick ju 3 kilo. Ja, då tar jag den med då. Det gör du, va? Så där, nu var det 3 kilo. Det är bra. Det kommer till dig. Hej då. Ja, tack och hej. Hej, hej, hej. Ja, det är jättebra. Då ska vi se, hur ligger det till med jackpot-hjulet då? Det ligger på 672 000 kronor. Och ta chansen och ring in på 099 315 80. Och alla med lott får ringa. Och sen så ska vi också säga det att vi har ju faktiskt... biljetter till My Way som vi ska ta dela ut sen också. Det är så. Ja, när det är lite folk som är i närheten av Göteborg. För det blir lättare att komma till. Alla är nära Göteborg. Ja, det. Ja, så enkelt är det. Det är Borås för dig från början, och så var det Lunden, och så var det Olskroken, och så var det Partille, och så har det blivit till Grekland. Ja. Det måste ju vara den bästa av världar att kunna dela upp sin tillvaro på Grekland och Göteborg. Ja, det är helt underbart faktiskt. Mm. Det är ju nära havet överallt, känns det så. Jo, men det är sant. Det är lite varmare där nere bara. Ja, det har varit lite för varmt i år faktiskt. Så att, Du, varför Pippi Långstrump är en stor idol för dig? Varför det? För jag har alltid velat vara världens starkaste tjej. Du skulle ha sett mig när jag träffade Ingrid Olsson. Jaha. Du skulle ha sett hur jag blev. Jag blev helt ifrån mig, jag började gråta när jag träffade henne. Och då var vi faktiskt på Martin Erikssons vikingarestaurang på i Gamla stan i Stockholm. Ja, ja. Och där träffade jag henne. Och jag trodde inte mina ögon att jag skulle liksom kunna träffa min hjältinna efter 34 år i mitt liv. Så att Pippi Långstrump är... Och du har planscher hemma, Pippi Långstrump? Nej, inte planscher har jag inte, skulle jag säga. Men varje gång det skulle vara maskerad och det skulle vara fest när jag var liten, så var det alltid Pippi Långstrump. Så var det. Ja, så var det. Du, vilken stor artist du är, och stor ute i världen. Och 2005 så vinner du alltså Eurovision Song Contest med Grekland. Vilket ögonblick. Ja, det var kul för Grekland faktiskt. Det var tungt samtidigt. Vad sa du? Det var lite tungt samtidigt, ja, men det är att klart kunna liksom bära åt sig det ansvaret. Men det var ett bra team. Ja, och mycket obligationer och mycket uppträdande och mycket annat. Mm. Number one, var det så låten hette? Ja, My Number One var det. Ja. Men nu har du ju en annan My Number One. Ja, de här två kararna. Jag har två Number One. Ja, men är det inte så att du gifte dig? Jo, du menar så. Men under tiden jag är i Göteborg så jag inte gift mig. Vilka problem du får när du kommer hem. Det blev ett kort äktenskap. Det hör jag. Ja, visst. Number one, jag har dem här. Jag har två. Säg det på grekiska också så han förstår. Vi har my number one. Nära på mot. Vi har number one. Ja, det är jättebra. Det är underbart att ha er här, hela gänget. Och vi ska återkomma lite senare till just My Way-grejen. Ni har väl inte missat kvällens eller säsongens stora nyhet i Bingolotto, som är finalspelet med högsta vinst på 10 miljoner kronor. Ni har säkert missat det beroende på det faktum att vi ännu inte har spelat. Tid är nu. Olof, 73-73. Ingvar 27, 2, 7. Trea, sexa. Vid bingo ska ni ringa 099 432 32. Och här kommer Ingvar 19, 1, 9. Gustav, 58, 58. Det är min låt. Bara
Niklas 37, 3, 7. Ingvar 30, 3, 0. Niklas 45, 4, 5. Bertil 15, 1, 5. 099, 432, 32. Det är numret ni ska ringa vid bingo. Här kommer Ingvar 26, 2, 6. Olof 70, 7, 0. Gustav 53. Olof 69, 69. 099 432 32. Gustav 57 57. 099 432 32. Ingvar 24 2 4. Där kom bingo. Bravo. Tack så mycket Mattias och gänget. Hela orkestern. Var det synd inte han fram till värsta slagen? Bra. Eller den här jävla slagen? Och Helena, du har ju dina kompisar i baren där som sitter och spelar också. Kompisar är det inte. Släktingar och några vänner, va? Kompisar väljer man. Släkten kan man tyvärr inte välja. Nej. Men det där är ju mitt stora grekiska feta bröllop, om man säger så. Eller min grekiska släkt i alla fall. Ja, men det är underbart. Ja, det finns en svensk tjej där också, Camilla. Då. Men det är syster, min svägerska, mina syskonbarn. Ja. Du spelade bingo förr i tiden med familjen, va? Ja, med mina kusiner på lördagar. Mm, mm. Jag hann ju med när det bingolotto var på lördag. Ja. Brukar ju inte vara på söndag. Nej. Nej. Nej, men det är ju härligt ändå att de är här. My Way, berätta om det, Claes. Ja, det är en föreställning. Vi ska göra på Kajsjö 8 här nu i premiär 30 september. Mm. Och så är det vi tre och så är det ett åttamannaband. Vår kapellmästare kommer att spela piano här sen, Thomas Dorelid och så vidare. Ja, så, ja. Så är det. Ja, så att, ja. Idén och tanken bakom, vad kommer det ifrån? My Way. Är det Las Vegas och Rat Pack och... Ja, det kan man ju säga att vi har ju ett åttamannaband kan man säga då, och då är det en sån storbandsättning på det, så att låtarna kommer gå i den skruden om man säger så att, men det är en krogshow och så att jag fick ett erbjudande att göra krogshow, det har varit det tidigare och sådär, så kände jag att jag ville inte vara själv utan jag ville ha med mig fler så, och då frågade jag först Elena för många år sedan, någon tre år sedan så, för jag har lite framförhållning i livet på det området, inte på några andra men på det området sa jag det och då så ville hon det, vilket var väldigt roligt så vi har samma advokat, så vi kan alltid stämma varandra för länge vi har samma så det löser sig, ja det är väldigt smidigt så behöver man inte gå så långt med advokaterna utan han pratar med sig själv helt enkelt och så och då kommer han fram till ett resultat på något sätt, jag vet inte hur det går till men i alla fall, och då kommer han ju hålla på Elena för han tycker mycket mer om henne än jag det gör, eller mig, och det gör jag också, så att jag kommer inte stämma henne överhuvudtaget. Men i alla fall, så då var hon med. Och sen fick jag det höga nöjet att få lov att jobba ihop med Jan Malmsjö, som är mitt livs stora idol. Du är också min idol, men du är mitt livs lilla idol. Eftersom du är mycket yngre än Jan, tror jag i alla fall. Jag har inte frågat hur gammal du är än. Men i alla fall, då fick jag jobba ihop med Jan här. Va? Och det var ju något fantastiskt. Alltså du vet, när jag var liten så hade jag ju hade jag skiva då. Det var bygga upp ett stort berg och så var det varför en tok jag. Och de lyssnade jag på hela tiden. Och så fick jag då plötsligt jobba med Jan i Charlies tant.
Och så blev vi goda vänner. Eller jag är vän med Jan, han har inte sagt att han är vän med mig. Men i alla fall, så att det vet jag inte än. Jag har inte frågat det ännu, men jag ska fråga det efter programmet. Och då så, en dag när vi var i Stockholm och spelade så, där, så kände jag lite, jag kan ju fråga, han vill säkert inte, så tänkte jag. Och då så frågade jag Jan om han ville vara med. Och då ville han det. Ja. Så att någon mer tanken, så är det inte, utan det är Nej. Vi tre som ska göra detta. Så att, och jag är, de sjunger, jag är den där hackspetten på jul. Vilken föreställning. Det är fantastiskt. Vilken presentation. 30 september alltså. My way. Du inte? Det gillar inte jag. Det var för enkelt. Du, nej, det var inte så farligt. Du, biljetter till My Way. Du har möjligheter att komma dit. Ja. Hur många är ni? Ja, jag är ensam. Men jag kan ju ta med en väninna. Ja, då blir ni två, räknar jag ut. Niklas, 43, 4, 3. Bertil, 11. Där, ja. Olof, 73, 7, 3. Det är bra. Alldeles otroligt. Alltså, jag fick in bingo här. Alltså, jag var ju bingo långt före det var bingo i bild. Alltså, jag har ju suttit här avspänd nu och segerrik. Och bingo här. Ja. Jag säger vad jag vann. Ja, säg vad du vann. Två Sverigelotter. Bra. Ja, så skulle jag vilja göra så här, ser du. Att jag har ju tagit fram den här till oss. Jaha. Om ni är här i texten, varsin sån här text. Och sen ska jag så småningom enkelt bara ge er tonen. Och så pratar vi med Mattias, självklart. Och så kör vi som en hommage till er. Och till föreställningen den 30 september. My Way, här kommer den. So I face the final curtain, my friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain, I live a life that's full, I travel each and every highway. Kör en liten paus, alla behöver det. Jag vill ta påminna om frispelet 099-315-45. Nej, jag hade hoppat på att sjunga någonting nytt. Ja. Då ska vi se här. Är någon som ringer in och nu är det... Därefter är det så här att vi ska dela ut peruker till er. Och Claes, du kan väl ta hand om dem där kanske? Jag tar dem? Ja, tycker det. Vad ska jag göra med dem då? Nej, ni ska spela upp en sketch. Improvisera. Sen. Va? Improvisera. Ni ska improvisera i en sketch. Vad är det då? När vi kommer tillbaka, vilket vi strax gör. Det här kan bli sevärt. Ja, det är möjligt. Det är mycket möjligt. Jo, men sista avdelningen bingolotto denna söndag. Vi har något som ju heter sista minuten. En slags sista vinstchans för er där hemma. Och då ska vi snurra fram vilka som får ringa på sista minuten. Udda jämt eller alla. Har du lust att hjälpa mig att snurra på? Ja då. Där, så vi... Åt vilket håll? Ja, vilket håll som helst. Ja, ta det. Ja. Vad en bra snurr. Mycket feeling. Står du där och stoppar? Nej. Udda. Udda. Då är det så här att ni med udda slutsiffra på lotten får alltså ringa in och ni får göra det på telefonnummer. Improvisationens Högborg är det här. Det ska bli teater på hög nivå. Vi har deltagarna perukförsedda.
Och det är ju så här att Claes vill ju mest improvisera i tillvaron och älskar också att sitta på köttbullecaféet i Göteborg och prata med och lyssna på tanterna och deras kött. Hur skulle det till exempel, Claes, kunna låta imorgon när du går dit med den här bingoupplevelsen? Ja, alltså, ja, jag vet det. Jag har inte förberett, vill jag verkligen säga. Så att det, ni var ju väldigt snabba att få på perukerna, ni två. Ja, vi fick det. Du gav mig den så att det var... Ja, igår var jag med tillsammans med min väninna här, skäggiga damen Janet, och så var det Elena Papandreou och jag. Vi satt och tittade på bingolotto, och jag måste säga, Ingvar Ahlsberg, han håller sig så ung, han är så underbar. Jag måste säga att han är det. Han är så fast och fin i hållet. Jag tror att han har lyft sig, eller ja, någon har lyft honom i alla fall. Jag tror att han använder botox, och du frågar mig, för flinten var fullkomligt slät. Jag har aldrig sett en så slät flint i hela mitt liv. Det är precis som när han... nysminkad är den också. Ja, det måste jag säga. Det ser ut som en jordglob. Jag hittar Portugal. Så det måste jag säga till huvudtaget. Ja, och det här är min grekiska väninna. Hon heter pappa Andrea. Hennes mamma heter mamma Andrea. Och så har hon en som heter brorsa Andrea. Alltså det är en liten familj. De heter Dreo. De drejar små kulor, kan man säga. Så att heter det på grekiska, heter dreja Dreo. Så då sitter de med varsin drejskiva och så säger nu dreorar vi. Mamma Dreo, pappa Dreo. Och så är det lilla bocken Bruse. Och han gick över en liten bro, förstår ni, i Grekland. Ja, han gick över till Mykonos på den bro. Ja, Mykonos, det är alltså en ö som ligger utanför. Och då sa han, vem är det som klampar på min bro? Det är pappa Dreo. Jaha, ja. Då kommer jag ta dig. Nej, gör inte det, för snart kommer mamma Dreo. Ja, det är bättre att ta henne, tänkte det lilla trollet som låg under bron. Och ja, nu kan vi avbryta. Tack så mycket. Förstår ni hur jag har haft det? Ja. Och spela med den här galningen kväll efter kväll. Det är, alltså, det är så bort i stål ibland. Men, så att jag tappar min, jag som alltid vill hålla min roll. Ja. Den tappade jag gång på gång. Du har peruken på fortfarande, så du vill verkligen hålla den. Nu är det någon som ringer till köttbullekaféet. Nej, det gör ingenting. Vem är det? Att jag har till Jan en Dramatenväska. Och det är mat i den också. Med clown på. Och så har jag makrill till Claes. Till en gamle Gajsa. Och du får en Pippi Rizzo. Som älskar Pippi Långstrump. Tack för en fantastisk aftan. Ni har varit strålande. Och vi är ju tillbaka. Ja, kommer det en Dramaten, och så kommer det blommor och lite grejer också. Du kan väl se till Torgny och få lite Torgny där, lite närbilder på det här. På den? Ja, på de fiskarna och detta. Det är ju väldigt viktigt. Det är bra att se fiskarna. Jo, men vi är tillbaka nästa vecka med Lasse Sigfridsson och Kristina Lindberg. Hopprepstjejer från Höllviken som tog VM-guld i somras. Dessutom blir det premiär på det nya finalspelet. Tack, vi möts på nytt. Hej så länge.